Lägg av, Rickard! Fråga nummer 10. Jag vill veta. Vad heter orten som i slutet av 1800-talet var en konstnärskoloni där Karin och Carl Larsson träffades? Giverny, Versailles, Grez-sur-Loing eller Beauvais? Spontant skulle jag säga Giverny, men jag är lite osäker. Jag vill nog faktiskt fråga stjärnorna på den. Andra livlinan? Andra livlinan. Ja, du är för osäker. Ja, jag tar en livlina på den. Kära stjärnor, Karin och Carl Larsson, var träffades de? Ja, jag skulle ju också satsa på Giverny. Men jag känner mig ganska säker på C. För att? Jag har en underbar kollega. Jag tänker namedroppa. Han heter Ola Gävert, jobbar på P4 Stockholm. Mm. Och han är så kunnig om detta. Ja. Han har föreläst. Och jag har så för mig att han har pratat om detta. Ja, men då kör vi ju på det. Och Jan sitter tyst bara. Ja, bara för att markera hur osäker vi är så hade jag svarat D, Beauvais, fast jag tror inte det. Och Hanna? Om jag inte hade lyssnat på Titti så hade jag ju sagt A. Men nu blir jag ju... Säger jag. Ja, då säger jag A då. Får jag ändå säga... Alltså jag tänker, det här, alltså Anna-Karin, det här är jättejobbigt. För skulle jag ha fel så vet jag inte riktigt hur jag kommer att hantera det. Och jag skulle gå sönder för din skull. Men jag skulle drista mig så långt som att säga att jag är försiktigt säker på det här. Mm. Där har du svaren från stjärnorna, Anna-Karin. Spännande. Ja. Vem väger tyngst uppe på stjärnbaneret egentligen för dig? Nu blev det en match i matchen. Ja. Ja, frågan är väl vem jag ska slå. Alltså mig får du slå hur hårt du vill om det här skulle vara fel från mitt håll. Ja, det är en klen tröst, men ja. Vi kör på C. Ser vi om Titti gör rätt. Har du tänkt klart? Ja. Vilket ansvar. Och det gäller 100 000. Andra säkerhetsnivån. Är det fel så dammar du ner på 10 000. Lägg av, Rickard! Titti, jag älskar dig. Du har rätt! Ja! Och du också! Hon slänger kuddar omkring sig.